Hur känns det att vinna igen? Jo, det känns bra faktiskt. Efterlängtad seger. Vi har väl, som sagt, förlorat rätt många matcher med en spelare rätt hyfsat. Men det blev ganska hårt straffade för våra misstag, så att det var skönt att få en trea. Det är ett par ganska jobbiga matcher där ni har spelat hyfsat men ändå inte kommit till skott ordentligt. Har det påverkat er spelare individuellt någonting? Nej, det vet jag väl inte. Vi har många individuellt skickliga spelare i vårt lag och som tycker jag jobbar vidare med det. Så att, men det är klart, vi har haft en hel del diskussioner om prestation och laginsats och sådär. Så att, vilket är helt naturligt egentligen. Så att, men jag tyckte vi jobbade på bra idag. Så att, ja. Men vad var skillnaden då i den här matchen jämfört med de som inte har gått lika bra i? Nja, vi får väl ett lite annat spel egentligen kan jag tycka med Andreas centralt som topp, mer naturlig taget spelare egentligen och mera kanske inlägg. Nu fick vi inte egentligen igång riktigt vårt anfallsspel idag, men det blir ett lite annat spel när vi har Andreas längst fram. Det kändes lite som att du var överallt på banan, plus att du gjorde ett helt fantastiskt mål med en yttersida. Hur känner du om din egen insats och framförallt om målet? Min egen insats, ja, vad ska jag säga, jag är väldigt trött idag igen. Så att, nej, men det var väl rätt okej, okay. Hade vi kanske inte så mycket boll och sådär, men överlag så är det väl en godkänd insats tycker jag. Målet är väl alltid skönt att göra mål, jag gör inte så många mål så att när det väl händer så är det kul och extra kul väl att det var ett snyggt mål idag.